Hej, hej! Nu sitter vi här igen och ska göra ett litet smaktest. Mm. Den här gången är det inget ätbart, utan nu är det öl idag. Mm. Och som i vanlig ordning så har vi skruvat till de här smaktesterna lite. Så att denna gången ska vi dricka 5 öl på 5 minuter. Ja, idén här är som sagt 5 minuter, men då ska vi även hinna med recension på varje öl. Ja, precis. Efter vi har druckit den. Sen hur, det kanske inte blir någon liksom en helsida recension här nu. Nej. Det beror på hur fort vi dricker. Den två starkaste, det är en Åbrå extra stark, Elk, Melleruds, Pripsblå och något pepperoni. Ja, vi säger det. Så vi börjar med de två äckligaste här. Tror vi, ja. Det vet vi inte. Starkaste. Nej. Vi får se. De är starka. De lär ju vara bäska, tror jag. Då kör vi. Då kör vi. Mm. Är du med? Amen. 3, 2, 1, skål. Det var inte farligt. Jo. Vänta nu när eftersmaken kommer. Helt okej. Helt okej öl för att vara så stark. Ja. Betyg 1-5. 3,5. 3. Tar vi Elken. Smakar... bättre. Mm. Mycket bättre. Jag ger förra 2 den här 3. Jag är nog den här. Kan jag... ja. Nästan 4 på den alltså. Ja, nu måste vi köra på det. Melleruds. Mm. Smakar annorlunda. Ja. Jag vet inte fan om det här är så mycket godare egentligen. Nej. Lite mer tacksam alkoholstyrka. 4,5 bara. Mm. Tack 4. Ja. Det är inte supergod i princip. Nej. Den får 3. Hej. Pripsblå. Nej, lättrucken. Ja. Den är jävligt lätt. Lättast hittills. 4,5. Bäst hittills. Ja, lätt. Inte bäst alls. Kör pepperoni. Japp. Kör vi. Helt okej öl. Jag får också 4,5. 5 minuter. Sista var bra. Ja, men det gjorde inte bra. Nej, 4,5. Gjorde inte alls bra. Nej. Öl ska drickas långsamt. Mm. De här 2 var den bästa i alla fall. Helt klart bäst. Det här är liksom Pripsblå. Ja. Det behöver inte vara så komplicerat. Nej, den är så fruktansvärt obäsk. Den är så snäll. Sen ska jag välja, jag vet inte fasen vilken. Jag gillar ju Melleruds egentligen. Men jag, just trodde, nu, jag trodde jag gillade Melleruds. Men vet, jag tycker inte det var stor skillnad på denna Elke från halvan och denna egentligen. Nej. Jag röstar på Pripsen. Jag tar pepperoni då, för att vara lite annorlunda. Ja. Jag känner så här, det behöver inte vara massa IPA och hipster och dyra och sådär. Den här kostar typ 12 spänn kanske. Ja. Det behöver inte vara. Det behöver inte vara mer än så här. Nej, räcker gott. Och för skojs skull, som extra krydda på det här så ska vi ju blåsa in i drägen. Nu ska också bli jävligt intressant att se, i och med att jag är typ 20 kilo lättare än vad du är. Mm. Och ett par decimeter kortare. Mm. Om det spelar någon roll. Om det spelar någon roll. Nu har du druckit exakt lika mycket. Ja. 0,37. 0,63 nu. Det är ju en kapphäst som springer inom mig här nu. Han springer på bra, känner jag. Ja, antingen så är det tesen att ja, du är mindre och därför påverkar. Eller så har du helt enkelt snabbare utsändning av alkohol. Nu har det gått 20 minuter. 25 minuter sedan vi drack. Testar vi igen. Så nu ska vi se om den har blommat ut den här fyllan. Mm. Som en tussilago. Ja, ja. Jag känner mig lite mer... Rusin. Procent. Så den är inte... Den är inte stark. Ja, den har ökat lite. 0,5 nu. Ja. Men det var inte farligt. Nej. 0,75. Så att det kommer ju växa på. Ja. Men jag tror inte det kommer bli så blodigt i alla fall. Nej, det blir inte. Nej, det blir liksom 0,9 kanske. Det blir en lättölsfylla. Har ni andra förslag på vad vi ska äta eller dricka, så nämn gärna en kommentar så vi får lite tips. Ja. Mm, då ska vi se vad vi kan göra. Det blir väl bra. Hej. Hej.